De svenska samtalen med Nordkorea förlängs med en dag. Nordkoreas utrikesminister Ri Yong-ho kommer att ha möte med utrikesminister Margot Wallström även imorgon. Mötet idag hölls på Villa Bonnier på Djurgården i Stockholm, alldeles i närheten av amerikanska ambassaden. Och stämningen beskriver Wallström som konstruktiv. Så här sa hon i förmiddags inför dagens möte. Just nu så behövs det dialog och vi är förstås glada över att vi kan ha det här mötet. Samtidigt så är vi inte naiva på något sätt och vi vill inte heller ge intryck av att vi kan lösa all världens problem och eller den här frågan överhuvudtaget. Jag anser att det är upp till parterna att avgöra också om hur den här processen ska gå vidare och om vi kan använda vår roll och våra kontakter på bästa sätt så kommer vi att göra det.